Nej, men hej på er. Nu är det alltså tisdag, dag två i årets veda. Vlog Everyday in August. Och som ni hör, efter gårdagens bröllopsgig i Rättvik så är jag rejält hes och har fått hosta och grejer, så att idag blir det bara att ta det lugnt hemma. Giget igår, ja, jag glömde bort att säga det igår, det gick ju riktigt bra som vanligt. Nöjd publik och ganska bra med folk, ja. Det var väl en 50-60 pers från början på det där bröllopet, sen blev det runt 30-40 framåt småtimmarna. Och vi fick som vanligt inte sluta förrän strax före ett, då personalen på stället som vi spelade på tröttnade och bestämde sig för att stänga. Det där var så en liten sån här friluftsgård med djur och natur och hantverk och grejer som låg precis bredvid en camping i Rättvik. Så man såg inte så mycket bilar under Classic Car Week igår. Ja, det var några stycken när vi åkte in i Rättvik. Några stycken när vi åkte ut ur Rättvik. Och när vi åkte ut ur Rättvik runt halv två tiden i natt, då såg vi betydligt mer fulla människor som var på väg hem till campingar och bostäder och hotell och sådär. Idag tänker jag ju bara vara hemma och inte åka någonstans. Jag blir väl fippla med datorn och titta lite på vad man kan hitta på i framtiden. Jag måste fixa lite nya låtar. Jag släppte ju den här gamla Hoola Bandoola-låten Hemmet igår. Och jag ska släppa en ny låt nästa vecka. Den är inte inspelad än, och så länge jag låter som jag låter i rösten så det är 17 om jag ska sätta mig i studion och spela in någonting. Men jag har en massa gamla låtar. Jag har faktiskt börjat sätta ihop lite bildspel med gamla låtar som jag tänkte släppa. Och blir jag inte bra i den här förkylningen för det här livet, då släpper jag väl en sån då. Det är Oskar i Storvik. Tror ni hör det? Ett jäkla muller här i bakgrunden. Men så länge man kör sakerna på batteri så kan man ju vara ganska säker. Jag tror inte att åskan slår ner här i huset där jag bor. Nej. Sådär ja, nu ska jag ge mig ut. Trots förkylning och skit. Man måste ju handla. Men var är säckarna? Då var det så att vi skulle ut och handla och panta flaskor, men de blev ju kvar hemma. Nu är de med. Så ja. Så, nu kommer de där bakom så ska vi gå här. Ja, jag ska vlogga och du ska gå på pockyjakt. Alltså de där Pokémons, jag har hållit på med lite grann, ja, men jag vet inte, jag tycker inte att det är så nej, jag orkar liksom inte gå runt och plocka några fantasifigurer. Jag fick en Eevee. Jaha, nu fick hon en Eevee. Det är ju någon sån där. Nej, trots förkylning och massa skit så måste man ju gå till affären och handla. Så är det ju bara. Snusen börjar ta slut hemma och ja. Men vad fan? Grop i vägen. Sandvikens kommun, där måste ni göra någonting åt. Där höll jag på att bryta foten för andra gången i mitt liv. Nej, det gjorde jag nog inte. Nu händer det saker här. Ja, det är lite speciellt.
Kvittot har fastnat i maskin. Så. Ja, ah, det ska väl fungera. Lika i stor. Då har det blivit handlat och pantat och man är på väg hem. Alldeles strax ska ni få se hur man botar en förkylning på mitt sätt. Måste komma hem först, sen ska jag visa. Nu så, kvällen har kommit denna tisdag och ja, som jag sa tidigare här, jag är ju förkyld idag så att tidig kväll, klockan är inte mer än 28 så att, men som jag sa, jag ska berätta om min metod för att bota förkylning. Ja, det jag gör är att jag skär upp en vitlöksklyfta i lite mindre bitar. Rå vitlök alltså. Sen, ja, då äter man bara dem. Sköljer ner det med C-vitamin. Jag kör alltså brustabletter, 3 stycken i 1 glas. Och sen Alvedon på det. Nu kör vi. Ah, fan. Det blir starkt alltså. Men på några dagar, då är man frisk. Sista vitlöksbiten. Och så tar vi den där Alvedonen då. Så, sista av C-vitaminen. Och nu kan man gå och sova. Tack för idag.